Tjena tjena, det är Ettortrefendas här. I den här videon ska jag beräkna påskdagens datum. Jag har hittat metoden på Wikipedia. För att beräkna påskdagen i Sverige till och med år 1752 ska julianska värden på M och N användas. Och gregorianska från och med år 1753. Så, då börjar jag. Dela årtalet med 19, 4 och 7 och kalla resterna A, B respektive C. Rest. Rest är ett begrepp som jag måste kunna. Så rest är det som är kvar efter en division som är när ett helt tal dividerat med ett annat helt tal inte är lika med ett helt tal. Så till exempel 19 dividerat med 5 är inte lika med ett helt tal. Så det närmaste man kan komma är 3 gånger 5, vilket är 15, vilket är 4 mindre än 19. Så då är 4 resten. Jag har en resträknare här som jag kommer att använda. Så jag ska... Så året är 2019. Så då kommer jag börja använda den här. 19. Resten är 5. A är lika med 5. Fyra. Tre. Sju. Resten är 3. Dividera 19 gånger A plus M med 30. Så då är det 19 gånger 5. Och M är för juliansk kalender 15 för alla år. För gregoriansk kalender som jag ska använda är M lika med 23. Åren 1700-1899 och 24 åren 1900 till 2199. Så 2019 är mellan de här, så jag ska använda 24. M är lika med 24. Plus 24. Så det här dividerat med 30. Jag kommer att lägga in det här i, eller jag kan använda en sån här. Oj, vänta lite. Måste jag använda Wolfram Alpha? Nej, just det. Jag ska använda rest miniräknaren. Så 119 är det här. Så lägger jag in det här i rest miniräknaren. Då har jag rest av 29. Så det är lika med 29. Dividera 2b plus 4c plus 6d plus n med 7. Kallar resten e. Så då är 2 gånger 3 plus 4 gånger 3 plus 6 gånger 29 plus n, vilket är för juliansk kalender 6 för alla år, och för gregoriansk kalender är n lika med 3 åren 1700-1799, 4 åren 1800-1899 och 5 åren 1900-2099, och 2019 är mellan de här, så n är lika med 5. Så då har jag gjort rätt. Ja, det här. Jag lägger in det här i räknare. Det är 197.
197 dividerat med 7. Rest av 1. Så resten är lika med 1. Då infaller påskdagen den 22 plus D plus E mars. Eller om D plus E är större än 9, den D plus E minus 9 april. Så då kan vi kolla först. Är D plus E större än 9? D plus E är 29 plus 1. 30. Är 30 större än 9? Ja. Så då ska vi göra den här med april. D plus E minus 9. 29 plus 1 minus 9 är lika med 21. Så svaret är att påskdagen 2019 är 21 april. Vilket man ser stämmer om man söker på påskdagen på Google. Eller om man kollar på Wikipedia här. Ja, det är 21 april det här året. Det är så man beräknar det.